öronen på en kultur och traditioner så kan ni stå här och pilla på varandra som några jävla punkare. Ja, alltså, jag tänkte så här, vad gör vi nu? Vi följer ju för fan manus och det stod Cesar att gå ut i lönn och njut. Gör en salut, ett majestätiskt skjut, jävla folk. Men se, här kommer Rosamunda, så röd och röd. Men se, här kommer Rosamunda! Var är du nu? Vadå? Se, här kommer Rosamunda, sjunger jag, och det ser jag inte mycket av det lilla fjäderlätta fjulet. Alla redan? Ja, det hör du väl för fan att jag sjunger. Ja, men herregud. Va? Ja, det är väl meningen att det ska vara som att vi har älskog där ute, han och jag. Ja. Ja, men då måste det väl få ta lite tid så det blir lite realistiskt. Va? Christer, vi är väl för fan inga kaniner. Då blir det 2 timmars paus. Och då kan ni köpa kaffe och lotter och... Men se, där kommer Rosamunda. Så röd och rosig är hon om sin kind. Nu har hon fått en riktig runda. Så skönt att kärleken är blind. Men vad nu? Han verkar ju helt slut och tagen, mjuk i behagen. Men sessan vår, hon mer förmår. Hon vill att prinsen reser sig och står. Så här med, ta, ja, slut, nej, slut, nej, sluta treva i hans brallor. Du kan väl vara nöjd med det du fått. Sörj ej den starke man som faller. Gläds åt en veke som har stått. Och så tar du han mellan benen där. Ta han mellan benen där. Och så ska sluta treva i byxorna på hand. Ja, slår du iväg. Så har vi inte övat, det har du hittat på nu. Det har jag kanske. Men kan ni ändra så kan jag. Och nu kan jag ändra så att du tar. Ni kanske kan prova det här med brallan. Ja. Så blir det mer drama. Aldrig i livet, jag gör inte detta. Jo, det är för... Jag ska tala om att jag har gjort alla de stora grodorna, rollerna. Vi tror i alla fall inte på fullaste allvar att jag skulle häva mig till med dig. Du, din uppblåsta mallpadda. Jaha, där fick jag en depression. Nej, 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 hörru, du går inte. Jag har mer kvar här. Men du har, ta på huvudet. Men du har tur. En trubbadur. Här finns på scenen med något i grenen. En stor salut, ett lyckligt slut. Där även trubbaduren får ett skjut. Så tar du på mig istället. Kalla för fan prova. Här var en rolig flaska, den. En sån har jag aldrig sett. Det är då fan sommargästerna som har glömt den. Det är lite kvar här för bara... Åh, fej fan. Ja, ja. Det är ju inte smaken jag är ute efter, utan är yslen. Errols! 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 Se här vad jag... Vad fan är det som luktar här? Vad är det som luktar? Se här vad jag fick av sommargästerna nu när de åkte hem. En liten radio. Nej. Det är ju en telefon, ser du, la. Är det fan ingen sladd? Nej. Det är ju det, det är ju en sån där som inte är dig på. Det är en sån sladdlös. Tänk så jädra bra för oss, förstår du. Om det ringer nu och jag svarar här, va? Ja. Och så är det till det. Då kan jag ju ge dig telefonen rätt över bordet utan att riva ner kaffekoppet med sladden. Är det fan ingen som ringer till mig? Nej, det vet jag, men det går lätt. Ja, vad fan, du kan ju svara när det ringer till mig då. Utan att riva ner kaffekopparna? Ja.
när Sven August ringer om tipset. Vi kan ringa till Sven August förresten. Så får du se hur det fungerar. Ja, det är inte svårt. Den slår numret precis som vanligt. Det är inte svårt för det är svenska siffror här. Och sen måste ni hålla däråt. Han bor lite så det blir kontakt. Så tar det vi... Jo, det tog mig en gång. Ja, hej då. Det var bara jag du. Men jag vill... Nej, jag vill ingenting. Så jag skulle bara visa er, Rolf. Ja, Rolf, ja. Så det fungerar fint. Ja. Om jag nu skulle vilja ringa till Sven August en gång till. Vill du det? Ja. Nej, men nu ska jag göra det för att visa det. Då behöver ni inte slå numret. Ja, hej. Ha. Det räcker att trycka på repeteringsknappen där. Repeteringsknappen, ja. Nej, repeteringsknappen. Ja, repeteringsknappen. Nej. Den jävlen. Då behöver inte hålla så länge för det var så nyss en halv. Ja, det tog... Ja, hej du, det var jag igen. Du, jag vill ingenting nu heller. Nej. Det fungerar bra. Ja, det är en bra grej egentligen. Ja. Kan man ringa till andra än Sven August på det? Det går nog. Jag förstår inte vad gässan är med min fot. Hej. Tror den att det är söndag idag för den sover ju för fan. Det killar in så till vidare, jag förstår. Dela blodet kanske ska rinna. Om jag lägger upp foten så rinner blodet ner till bättre regioner. Bäpp. Ja. Ta ner fötterna, Christian. Usch, vad här luktar. Vad gör du med min tvätt där, Rolf? Nej, vad fan. Jag är sladdlöst här med. Vad är det? Ska jag säga att hade det inte varit så ont om jobb i den här kommunen så hade jag aldrig gått här som hemsamarit. Det är nästan synd att de gav sig hem de som gästerade. De som simmar så fort. Det är fan man kan vänja sig väl skit. Jag begriper inte, Christian, hur du kunde springa där nere vid bryggan och göra dig till för den fina stadstösen. Göra med te? Jag bara skojar mig lite. Du som satt där på brygga och dinglar med benen. Med benen, ja. Ja, jag sa till henne här, sitter du och fiskar efter karar? Efter karar? Ja. Ja, det gör jag, sa hon. Jag sa, då får du nog inte napp, för du sätter ju på betet. Satt hon på betet? Ja. Jaha, hon hade mask i röven. Jag förstår inte vad det är som luktar här. Du får ju städa här så vi får väck skiten ifrån huset. Ja, på detta viset. Den största skiten i det här huset, det går inte att vädra den. Va? Och skulle jag laga så här blir det rent. Rent, Christian, då blev här folktomt. Det var ett jävla väsen. Hur ska foten kunna sova i detta? Jag får gå in och lägga det. Är du på mitt tvätt nu igen? Låt bli den, har jag sagt. Nej, jag letar efter en hammare. Ja, men Jesus, nu börjar ju ring så spelar vi. Nu håller jag på att missa det. Det brukar jag alltid lyssna på. Det är Mona Kant som har det nu. Jag tyckte det var bättre med Telema. Men Mona Kant får duga hon med. Då ska vi se. Nu har vi alltså 5 skivor i potten och ska nu dra ett nytt landskap. Och nästa landskap, det blir Halland. Och den nya slutsiffran är... 5. Ja! Alltså, 5, det har Christian! Nu har det blivit min tur! Du ska ringa till Mona Kranz! Och jag visste att man måste stänga av radio för annars så blir det rundgång. Nu ska vi se, 08-245-00. Invel! Ja, nu är det upptaget. Ja, det är bara att försöka igen. Fast jag kanske skulle säga till Christian. Det är ju hans telefon i alla fall. Ja, det gör jag. Christian! Christian! Vilka grannar för en timme. Vilja Vera, ja.
och heta grejer.